Vilka är det som är här? Viggo Elias är här, kolla på Viggo! Woo! Kolla på Arvid. Oj, oj, oj. Hoppa! Hoppa! Mm. Hoppa! Hoppa! Vatten! Hoppa! Wow. Försiktigt nu då. Inte dra i den, Arvid. Han tycker det är kallt, tror jag. Nu kommer solen, vad härligt. Kommer solen. Vad är det för dag idag, Arvid? Vad är det för dag idag? Men vad är det för mer för dag idag? Vad är det mer för dag idag? Hur mycket fyller du? 3 Hur mycket? år. 4 år. 4 år, jag fyller du. Vad ska du göra, Walter? Nej, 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 nej.